Ja, det här, i hela världen är det här en stor helg. Jag tänker på England, som de firar i England, va? Du kan det bero på, inte bara på en rammel utan drottning Elisabeth. Jag fick höra en ganska rolig historia om drottning Elisabeth. Ni vet, när hon är ledig, då brukar hon åka till något av sina landställen och så drar hon på sig gummistövlar som går hit upp. Och så har hon en sån här lång rock. Och så har hon solglasögon, stora som Sara Leanders ungefär. Och så har hon en sån där hetta, sånt där huckle över huvudet, va? Och så är hon ute med sina hundar och bara njuter. Och vid det här tillfället så, då var det så att någon grind på ägorna hade tydligen stått öppen, för att när hon är ute med sina hundar och sin livvakt, hon måste alltid ha livvakt med sig, då är det ett par japaner som har förirrat sig in på området där som turister. Man, 14 kameror var på bröstet så här. Och så kommer de fram och så möter de drottning Elisabeth och den här vakten och säger, ah, castle, yes, ah, the queen, pekar på slottet. Yes, yes, yes. Och så frågar de drottningen, have you ever met the queen? Och tittar hon på honom och säger, no, no, but he has. Och då kommer det bästa, va? Därför att de, ah, excuse me. Då får drottningen flytta sig ur bild, alltså. Och så tar de 100 kort på honom, tackar och går. Ja, det ska vi göra. Ja, det vi syftar till på drömmelsenskapet är naturligtvis i första hand att ha roligt. Men också att dela ut de här stipendierna enligt påvens egen önskan. Men också att hålla hans konst, hans produktion levande för kommande generationer. Alltså att liksom få unga att veta att han åtminstone har funnits och är lättillgänglig med internet och allting. Och jag hörde en pappa som bara för några dagar sedan satt i frukostbordet och så sa han till sina små barn, vet ni vad det är idag, sa han. Nej, sa de, det är Povel Ramels födelsedag idag, för att det är 1 juni. Och ungarna jublade och han tänkte, åh, han grät en liten tår också. Tänkte han, det har lönat sig att spela Povel, nu är ungarna med på tåget. Och så när de har jublat klart så säger de till varandra, 1 juli, då fyller han på mobilen igen. Ja. Hörrni, nu är det så här att den här ceremonin har alltså varit sedan 1983 med lite pandemiuppehåll. Och det är en sån fantastisk lista med namn som har vunnit. Det började 1983. Kommer någon ihåg vem som var första stipendiaten? Totte Wallin, visst. Vill du inte höra det? Okej. Då får jag läsa den sen då. För läsaren ska jag. Vi ska få höra och vi ska idag foga ytterligare namn till den listan. Årets kandidat är någonting extra. Årets kandidat är varenda text bra. Årets kandidat som läker fredigt. Girls really made it. Caramello did the stipendium. First aid Söderberg har ett speciellt sting i sitt sjung. Med sitt fraserande intill perfektion, klingande som en röst, gör de suveräna tolkningar av andras alster. Men framförallt bjuder de på egna skrivna låtar en masse. Begåvat, bejublat och befriande. Förbandslådan fyller 15 år i år. Må de leka och läka länge till. Ja!
bandet dunkelkens blad. Ska en ett stjärnskott bli avtäckt i söndagsstämningens fläkt. Karamello, stipendiet ska utdelas. Karamello, stipendiet är ständigt hett. Drabbas som en blixt, begåvat folk, där låtar skrivs och spelas. Svensk visans egen Oscarsstatyett. Karamellodikt, stipendiaten höjs i ära. Ekonomiskt oberoende för resten av dagen. Andras karriärer bräcks, livet ut, beundran väcks. Karamell och ditt stipendiat, det var som fan. Årets kandidat är någonting extra. Årets kandidat bär varenda text i rad. Årets kandidat har en fräschör färg som starkt berör märg. Årets kandidat Tommy Körberg. Lägg ett skit i solen, lägg ett råd och lycka, lägg ett flöd och fränga, den är man. Lyder motiveringen. För att han, Sveriges största röst, med en enastående musikalisk karriär från 1900-talets bootleggers och maniacs till att debutera som psalmsångare 1993. Tommy är en fenomenal tolkare av andras verk, suverän skådespelare i filmer, teaterföreställningar och revyer. Och inte minst framgångsrik musikalartist i stora uppsättningar. Vi vädjar på allas vägnar utifrån Tommys eget citat. Sjung tills du stupar! Yeah! Alltså alltid från era framgångar utomlands till ett enormt gripande ögonblick för mig var i konserthuset på Polarpriset. När Simon & Garfunkel fick Polarpriset och ni är på scen och tolkar honom och Karn sitter i publiken. Hur kändes det? Sinnessjukt. Ja. Du såg väl lycklig han såg. Det var fruktansvärt. Det var så nervöst. Ja, men det märktes inte. Nej, innan var det bara, då var det liksom magkrampar flera nätter innan. Så ska man verkligen göra det här? Utsätts man för det här? Varför gör man? Det gjorde ni rätt, för jag satt och tittade på honom och såg hur lycklig han var. Den här gnistrade ögonen på honom. Sen får han ju upp, kasta stenkrusar och höll på. Men hur började, när kom ni på, när trodde ni liksom att det här fäster? Nu ska vi inte ut i världen på en gång kanske, men när kände ni att vi satsar på det här? Ganska direkt, tyckte jag. Vi körde bara pang på. Ja, och vi var ju väldigt unga när vi började. Redan då? Redan 2016, ja precis. Underbart, var börjar ni turnén? Vi börjar nästa helg i Finland. Vår första spelning då. Ja, väldigt kul. Ni har väl ansökt om pass, annars kan ni bli dåsta om ni ska längre bort sen. Vi har pass. Ja, det var utmärkt. Vart kommer ni sen under turnén? Var hamnar ni? Några exempel? England ska vi till och sen vidare i Europa och sen USA i augusti. Fantastiskt. Det blir inte mycket sommarlov, men vilken comeback efter pandemin. Ja. Jag undrar er allt gott, verkligen. Och du har ju så svindlande karriär. Alltså jag har ju som villkor för att vara ordförande att inte få veta stipendiaterna. Så jag visste inte vem någon av er var innan och nu så står jag lycklig. Jag står tre idoler för mig.
kan man gradera Chess allt du har gjort med Björn och Bennys musik? Liksom, vilket, när fick du nypar i armen riktigt? Broadway eller London eller? Ja, Broadway kom jag aldrig till, jag fick ingen green card för det. Andrew Lloyd Webber hade tvingat dem att ta in sin fru. Och då fick ingen svensk komma in. Det var så högt. Men det var lika bra, för den lade sig ner efter 3 veckor. Så. Det var ingenting jag sörjde. Jag hann ju vara med i London i 3,5 år. Så. Bara det är väl värt en applåd. Och sen så tycker jag också att det finns en sommartradition. Inte varje sommar, för man ska inte överexponera sig. När du och Helena Sjöholm är ute med Björn och Bennys musik med BAO, Benny Anderssons orkester. Ja, då är det ju dansmusik på riktigt, så att säga. Det är jättekul. Vi har ju med oss en stor scen som vi bygger upp. Och så spelar vi i 4 timmar. Ja. Men det blir ju varmt på vikarien som väldigt troget delar ut till oss, så att vi orkar andra akten också. Men det är ju också långa föreställningar, och sen åker ni på turné med föreställningar. Ja, men på poptiden så spelar vi på skoldans och sånt där. Så det, då fick man in vanan. Det är många sånger man hör som har varit med just på den gamla tiden. Deras stämband håller bättre än de unga idag. Men hur känns det när du plötsligt ska dela scenen då med Helen och så den makalösa orkestern med Kalle Moré och så Janne Bengtsson och alla dessa talanger? Kliver du tillbaka lite emellanåt? Jag kliver tillbaka så fort jag kan. Ja, man får inte sjunga sönder sig. Nej, men det är, man går in och ut och så där. Det är väldigt behagligt sätt. Och framförallt så kul att se när människor dansar och hjärtas lust. Det är jättekul. Den sa en gång, jag har sett er alla säsongerna faktiskt, han sa, ja, ni får inte stå här framför och lyssna, är ni här ska ni dansa, va? Ja, det stämmer. Jag fick stå utanför. Det hördes då. Avslutning, ja. Ja, det var väldigt kul när Stefan Löfven var där på att titta på en föreställning. Då var han på att dansa med sin fru. Då var det att hon får en säpogubbe bakom som dansade ensam. Ja, det var väldigt kul. Ja, avslutningsvis Tommy, finns det någon plan för BAO i framtiden? Jag vet inte, Benny pratar om det, men vi kanske kommer med en liten överraskning senare i höst. I höst? Ja. Wow, han har haft lite att göra. Han har haft att göra lite i London, med Abba. Vi var där och kollade, det var ett riktigt spektakel, det var kul. Vad du än företar dig, kom till du stupar, guldklimp där. Tommy Körberg! Men överallt i Europa lyser moder sol. Inte sant? Det är slut nu. Ni får gå hem nu. Vaktmästaren,